Jag har hört att du är lite av ett språkgeni. Geni skulle jag inte kalla det, men jag är väldigt intresserad av. Hur många språk talar du? Jag pratar svenska, engelska, japanska då bäst. Men sen så pluggar jag koreanska, tagalog, lite vietnamesiska och thailändska på sidan av. Wow. Bara för att jag är väldigt språknördig helt enkelt. Mm. Kan inte du lära mig tre ord på japanska? Eller jag får, om du säger det så får jag gissa vad de betyder. Okej. Okay, ska jag lära dig tre skånska ord sen. Det är lite svårt för faktiskt. Har du det? Ja. Okej, okay, backa. Backa? Man backar en bil eller? Man backar? Nej, idiot. Aha. Vi går vidare. Okej, okay, backa, ja. Okej, ska vi se. Ta något enkelt. Kan du bara fula ord eller är det som Nej då, okej, okay, inu. Inu. Fisk. Nära. Hund. Hund, ja, men jag var inne. Okej, okej. Nästan vatten och land, men ja. Ja. Okej. Okay. Mm. Yubi. Yubi. Fisk. Jag trodde du skulle äta det. Nej, finger. Finger? Ja, så nu har jag fått fingret och jag är en idiot. Alltså. Ja. Men du, då säger jag... Fubik. Fuskigt, liksom. Lite fuskigt. Det är samma som ditt första ord, kan jag säga. Skånska. Okay. Ja, det var något nytt. Hialös. Reckless. Nej, det betyder faktiskt att man är otålig. Alltså man är hiad, man har bråttom, man är rastlös liksom. Okej. Okay. Flabben. Vad sa du? Flabben. Är det något annat ord för Robin eller? Oh. Ja, jag för tillbaka den. Nej, men flabben är... Om man säger så här då. Om någon har fått på flabben, då har man fått på... Käften? Ja, på käften. Ja, det är bra. Okay. Det är bra. Ja, jag lär mig.